There we are. Yes, da vi i gang. Klappe. Klapp du. Nei, det går ikke. Vent, jeg skal gjøre det. Der er du. Sånn da. Det var litt dårlig med lyd i stolene. Ja, nå vi, eller vi. Jeg er trøtt. Du er trøtt? Ja. Jeg vet hva, jeg er faktisk trøtt, jeg. Ja. Men kanskje ikke så som deg. Nei, jeg hadde ikke egentlig, som vanlig, så har jeg ikke tenkt langt nok. Jeg var i bryllup i går i Lillestrøm. Og det ble jo sent da, jeg drakk jo ikke, for jeg jobbet jo litt, men det ble sent. Så stod opp klokka 7:30 da og begynne å rigge studio, det var ikke akkurat det jeg hadde sett for meg, men sånn er det. Sånn er det, om man hadde sagt også for meg å gjøre det. Ja, ja, vi kjører på, så, men det var hyggelig med bryllup og masse greier da, det, så det var... Ja, og så var det med været da? Det var helt gull. Ja, det var det? Ja, det gikk rundt der. Så det var dritheldig med rett og slett. Ja, for det helgeregnet hjemme, ja. Det var et helvete. Nei, det var helt fint. Så når vi kom heldig, til da. Lokalen og sånn etter fotograferingen og alt sånt var ferdig, så begynte det å bli litt grått og blåse litt og sånn. Men det kom ikke regn der før vi dro hjem i 12 eller noe sånt. Ja. Så da begynte det å dryppe litt. Men det hadde jo regnet hele veien hjem, da, så det var godt. Ja. Så jeg var heldig med den. Men fy... F altså, det der var oppe på Fettsund, så var vi nede på Fettsund, det er sånn vann der, nå husker jeg ikke hva det er, sånn gamle sånn tømmerfløte greier, innmari stilig location for skjut, og så gikk jeg liksom fra stien og over grasset, og så var det akkurat som hele bakken liksom løfta seg, akkurat som jeg sparket til noe støv eller noe, så bare, det faen var dette for noe, nei da, det var mygg. Å fy faen. Å fy, inn i helvete. Det er det verste jeg har sett. Jeg har ikke vært oppe i Finnmark. Det er skikkelig sverm liksom. Det var ikke bare en sverm. Det var hele området. Det var bøtte fullt av mygg. Det stod og slo blodig oppover armen. Alt for stod og slo mygg hele tiden. Å fy faen. Det er det jævligste jeg har sett. Så yes. Heldigvis var de ikke håper, så giftig enda, eller hva man skal si, så det var ikke sånn skikkelig masse reaksjoner, men det har myggstikk ut over hele kroppen, liksom. Å, fy faen. Så det var, jeg skal ikke flytte med en sånn kjern innenlands i hvert fall. Det er bedre i Horten. Det er bedre i Horten med sjøen da, så her er det ikke så mye mygg. Hvordan, nå, gymmen har jo åpnet. Ja. Hvordan føler du deg i kroppen? Ja, dritdeilig, for jeg har vært flink. Du har det, du tok ikke helt av liksom. Nei, jeg er bare sånn deilig godstøl. Ja. For jeg har liksom, jeg startet med, ja, første dagen det åpnet, kjørte overkroppen. Bare et par øvelser på, et par sett på hver muskelgruppe i overkroppen. Og så dagen etterpå så tok jeg underkropp, altså bein og sånn. Og så tok jeg en dag pause, og så dro jeg tilbake igjen og tok overkroppen. Ja. Og i dag skal jeg kjøre underkroppen igjen. Og det har bare vært sånn godstøl. Og den der feelingen å få pump. Men det var ikke vanskelig å komme seg på gymmet liksom? Nei, overhovedet ikke. Var det ikke et ork å dra nei, dit nå? Nei, nå var det bare... Det er tvertom. Åh, yes, liksom. Ja, endelig. Det der å kjenne pumpen i kroppen, det er noe egen feeling også som... Ja. Det var så digg. Du da, er det hjemmegym eller er det på gym? Ja, nei, jeg har vært det. Jeg har ikke hatt begge deler faktisk. For ja. Det er på en måte veldig deilig med hjemmegym også. Ja. Det er der du bare går ut og så kjører økten og så rett inn igjen. Ja. Og liksom jeg har alt det jeg trenger. Ja, men det kommer til å bli mer og mer på gymmen nå. Ja. For det blir noe helt annet. Det så du har trenet med Jørgen her om dagen? Ja, jeg møtte han på gymmet. Her er jo... Jeg tror vi stod og skravlet i halvannen time. Ja, Jørgen prater han. Han kan prate. Jørgen Corneliusen for øvrig. Ja. Ja. Nei, det var veldig hyggelig å se han. Og han, ja. han har jo bare kjørt hjemmetrening med litt strikk og push-ups. Og han, altså, han så ut akkurat som han pleier. Ja, ikke sant? Så det er jo å miste muskelmasse. Det skal mye til før det skjer. Mye, altså. Det skal mye til, altså. Det er mer i huet det skjer. Ja. I hvert fall, ja. Så, nei, det er utrolig deilig å se jo, ja, folk som jobber i gymbransjen og Peter og DNA er i gang igjen, og alle er happy. Mm. Så det er dritbra. Ja, fruen er happy nå, tenker hun jeg. Hun er kjempehappy og tilbake i sitt S, liksom.
Så det er ikke noe tvil om at det har vært et savn, altså. Mm. Og sikkert mest for de som da jobber med det day to day, ja, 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 og har inntekt på det også i tillegg, så er det klart da blir det noe annet. Ja, framfor alt då, de som driver som Peter och driver för sig själv. Mm. Jag menar, du får ju, det är nog de færreste som har fått något särskilt bidrag från ja, NAV eller något sånt. Då måste du ha en försäkring hvis du ska ja. Få eller så är det väldigt lite du får. Ja, jag tror nog det är många som i vart fall de som bara jobbar som PT och i gymbranschen har ja. Sliter med det där också. Ja. Så det är och Evo här som hur jobbar på att så rekord ny inmeldinger. Oh, ja. Ja, det var just nu husker jag inte talet globalt, holdt jeg på, ikke globalt men nationellt. Men bara i Tønsberg så tror jeg det var 220 nye medlemmer de siste dagene. Oj. Det är lite som januar ja. Alla ska stå fast ja. Kanske ända mer. Ja, antagligen ännu mer för ja. det blir liksom hypat upp lite då. Alle er plutselig opptatt av trening, liksom. Mm. Så, ja. Yes, så gøy da. Ja, vi får se da, hvordan det blir i hvert fall bra for gymma da, for det blir mye nye støttmedlemmer, for å si det sånn. Mm, ja, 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 ikke minst. Det er litt sånn når 90% av de trener i 14 dager, og så det var det. Mm. Men det er sånn det er da. Samvittigheten til folk hjelper dem å betale gymmedlemskap. Det gjør det. Føles bra. Føles bra. Og ja. Du da, men du har jo jobbrelaterte ting på deg også. Ja, ja, eller jeg har nå, eller jeg fikk den, jeg har fått den jobben, og jeg har fått tilbudet, men ja. Nå er det bare en blenig om lønn. Ja. For om jeg har fått et tilbud da, men jeg ikke helt fornøyd med det, så nå, så nå venter jeg på hard svaret. Hard bargains. Ja. Ja. Nei, men jeg har det jævlig bra på den jobben jeg har det, og jeg har grei lønn der, så ja. Ja. Nei, men da kan skal, man, og burde man. Ja, ja, ikke sant? Så sette litt krav i forhold til hvis nettopp. De vil ha deg i den stillingen, da, så får nettopp. De gi deg det du fortjener. Det er nettopp det jeg tenker også. Ja. Og sen har begynt denne uka på opptrening til den årlige konkurransen hos Knut Øynes, som han kjører hver høst. Ja. Så nå har jeg vinnet det 2 år på rappen, så nå skal vi prøve å ta det en tredje gang. Ja, for en sånn vandrepremie. Ja, ikke sant? Og det er jo da maks antall dips, og så er det markløft. Før så har det vært markløft 1,5 ganger kroppsvekta, maks antall rep. Mm. Men det er jo en fordel da for meg som er litt lettere enn de monstrene på, som han Glenn-Erik Iversen var med i fjor. Han veier jo 140 kilo, så han skulle kjøre mark med eller maxrep med 210 kilo eller något sånt här. Så det blir ju en fördel för mig så nu har Knut ändrat reglerna då. Aha. Så nu blir det kroppsvikt plus 50 kilo. Okay. Men det blir inte så stor skillnad så jag tror jag ska ta den oavsett. Ja. Men vi får se det kommer ju an på vem som kommer då. Det är artigt då. Ja, det är kämpigt. Och så är det roing 300 meter. Ja. Men där är ju Knut är ju helt rå där. Mm. Det är inte min ting i helt att. Och det är tungt att ro alltså. Ja, men alltså Olaf Tufte är en kompis av mig. Ja. Kanske vi ska ta en tur upp och få några tips. Ja, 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 inte sant. Inte sant. Ja. Ja, nej. Så nej, men det blir gøy. Ja, när är det grejen där? 8 august. Ja, okej. Okay. Så har jag lite tid på det. Ja, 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 ja. Ja. Så får vi se. Ja, det blir gøy. Moro. Så bra. Så ja, nei, men da vel vi egentlig klare for å ringe opp våre Skype-gjester i dag, ja. Som er Remmet, Eleonor Svedin og hennes kjære Alexander Hallafors. Ja, og dette er også svensker. Ja, også svensker, du vet. Hva faen er det med det? Som blir det når jeg skal invitere folk. Ja, da går, de bor jo i Norge da. De bor i Norge. Så vi har alle smarte svensker flyttet til Norge. Ja, ikke sant. Det er noe med det. Og noen blir til og med norske statsborger. Og i hvert fall nå går det i hvert fall ikke å bo i Sverige. Nei, det er jo det er som flyr. Det er tyske Europakartet som de har lagd liksom sånn i forhold til korona. Sverige er bare helt rødt. Alle andre länder de er liksom sånn neutrale farge, grønt og litt gult kanskje, men Sverige er helt rødt. Helt rødt. Uff. Ja, jeg vet ikke, det er sprøtte grann der, altså.
Men det var ikke noe tvil om at de gjorde noe feil i Sverige. De må nesten ha gjort det. Ja, jeg tror det. Jeg har ikke studert i tallet, men... Nei, men det er mange... Bare for å sammenligne da, Russland, som er, jeg vet ikke hvor mange 100 millioner innbyggere er det, 300 eller noe sånt, de har hatt 7000 dødsfall, et eller annet. Mm. Sverige då med 10 miljoner inbyggare har 5000. Ja, det kan ju. Ja, vi kan väl konkludera med att något fel har gjort. Ja, jag tror det. Yes, ja. Nej, vad säger vi? Ska vi ringa dem? Då får vi ringa dem. Jep. Och så ska jag sätta fram. Ja, vi startar på nytt. Ja. Ja. Det är bra för jag som norrman då får önska välkommen till denna norske podden med bara svensker. Ja, men jag är norsk statsborgare. Ja, du är norsk, men du är svensk också. Nej. Okay. Du är norsk Alexander eller du är norsk statsborgare? Nej. Åh nej. Men där bor här då? Ja. Så är det, herregud. Det tar ganska länge. Ja. I alla fall 6 år. Ja, 7 år jag bott här. Ja. Men allikevel så finner dere varandra. Ja, vi fann varann i Norge. Åh ja. Ja. Ja, det ser man. Det är bra. Ta de presentationerna igen om du börjar Alexander och så tar vi Remmet efterpå. Nej, du vet vad, Andreas Adolfsson. Damene først. Ja, men, sant. Ja, bare det er bra. Ok, nå kjører vi damene først da. Vær så god, Remmet. Ja, hvor jeg hamner i Norge. Jeg er fra Strømstad, så det var ganske naturlig å flytte til Oslo, faktisk. Flyttet for å jobbe. Og så møtte jeg Alexander efter typ et halvår. Og så har jeg vært kvar her. Nå studerer jeg, trener. Tänar. Ja. Så bra. Mm. Hvor gammel er du? Og det skal man i hvert fall ikke spørre, damer. Du er så ung. Jeg har fått spist den frågan. Ok, Alexander, next. Yeah. Jo, mitt namn er da Alexander Hallafors. Også svensk. Flyttade hit for 7 år siden da. Flyttade hit på grund av att jag jobbade som personlig tränaransvarig i Nordic Wellness i Sverige. Och så sa jag upp mig från den tjänsten och så visste inte riktigt vad jag skulle göra. För att jag hade tröttnat lite grann på det jobbet. Och då ringde de från Elixia här i Norge. Och så frågade de om jag kunde komma över och ta över den tjänsten här. Så då flyttade jag lite spontant över hit och tänkte se att... Tänkte se vad Norge hade på att bjuda på, tänkte så här, i ett par, tre år så där. Mm. Och sen så träffade jag henne och sen så har jag varit här sedan dess. Så härligt. Var i Sverige är du ifrån? Jag är från Örebro. Örebro? Örebro. Du har inte så mycket kvar av den dialekten egentligen. Nej, i Gred, jag flyttade... Helvis. Jag flyttade ifrån Örebro för, vad är det nu, 16 år sedan. Så att jag har blivit av med dialekten. Ja. Ja, det låter nästan som du har bott lite i Stockholm, eller? Jag har inte bott i Stockholm. Nej, okej. Okay. Nej, men jag har bott ner mot... jag har bott i Värmland och så har jag bott i Halmstad längs kusten eller sådär. Ja. Åh, fan. Men jag tycker den där Örebroen kan vara ganska bra. Ja, det är skånska. Det är norska. Jag var urskild bara för det. Yes. Då ska vi se. Ja, som du sa i starämmet, du tränar ju lite. Ja. och du, man kan ju säga att du har gjort det väldigt bra. Du debuterade i 2018, var det va? Gardermoen Open. Ja. Mm. Och du debuterade med att ta overallen där. Och sen gick du till NM och tog overallen där. Och så tävlade du i 2019 igen och då tog du overallen på NM igen. Och jag minns då första gången du vann NM så minns jag om Alexander la ut en post eller om han kommenterade. Jag minns inte att han var inte det minsta överraskad. Nej. har lusten att tävla varit det länge eller var det bara... Eller vad,
Hur började det? Fortell. Jag vet inte. Alltså, grejen är att när jag träffade Alexander så hade jag aldrig styrketränat hela mitt liv. Så att jag började ju ganska direkt efter att vi blev ihop. Och så tror jag faktiskt att jag började tänka på det ganska direkt. Men det tog ett tag innan jag kände mig redo. Det tog väl i alla fall 2 år, kanske. Något sånt. Så tanken fanns det hela tiden. Men jag, ja, det var, jag jobbade ju typ för det, eller mot det, med viljan, men jag hade ju aldrig trott att jag skulle göra det helt så. Men så, jo, men vi började jobba, alltså, jag kom igång gott med styrketräningen då, fick resultat, och så fick jag mer och mer lust. Och till slut så bara jag bestämde mig för att det här ska jag testa. Och hur var så det? Hur var det första gången att stå på scenen? Var det bättre än du hade förväntat, ja, eller? Ja, första gången var helt hemsk. Okej. På Gardermoen, då kommer jag ihåg, jag var sjuk också. Så jag mådde så dåligt, och så fick jag höra att du måste le, och jag mådde så dåligt och jag var så nervös, och det var liksom, den upplevelsen var bara helt fruktansvärd. Första gången jag gick på scenen, och sen så gick jag på scenen, alltså, igen i finalen. Och fick göra AOK och allting sånt. Och då var jag med, då kändes det kul liksom. Så det var tur att jag hade en tävling innan ännu en person. Ja, det är ju en grej att vi har det då. Och man vet inte vad man ger sig in på första gången sådär. Men det gav mer smak i vart fall. Ja, det gjorde det definitivt. Den här första chocken var över. Nej då. Men det var en bra upplevelse. Det var absolut. Kan jag spöra dig, Alexander? Såg du allerede från begynnelsen när Remmet begynte att träna, såg du potential idag? Ja, det gjorde vi. Absolut. Alltså, grejen är att hon hade ju hon hade det kroppsliga först på plats. Alltså när det kom till genetiska, och då tittar vi på smala ankelleder, knän, höften var breda, midjan var smal. Vi hade liksom, vad ska vi kalla, den perfekta genetiska förutsättningen där. Eller ja, så nära perfekt som vi kunde komma, så att säga. Och sen så muskelbyggningen gick bra, men sen så hade hon också det mentala på plats. För det var väldigt viktigt för min del. För att det är jag som, så att säga, pushar henne till att börja styrketräna. Så att om hon då skulle tävla, så var det väldigt viktigt för min del att det var någonting hon gjorde för att det var en sport och att hon skulle göra det på riktigt, så att säga. Inte bara någonting som man ska kryssa av från en bucket list, utan att hon faktiskt skulle göra det på riktigt. Och där hade hon det mentala med redan från starten. Så det var väl där vi såg, så att säga, tidigt. Och då var ju målet också att hon skulle inte upp på scenen förrän det att hon vann. Och det är också därför jag kommer tillbaka till det du sa om att jag inte var överraskad när hon vann. För det var ju planen. Jag hade blivit överraskad om hon inte vann, för då hade vi gjort någonting fel. Ja. Och det gör vi inte. Det gör vi inte. Men hvordan fungerer liksom, det er sambos og kjærester, og du skal styre henne i gymmet, og altså, hvordan, er det sånn, eller funker det? Ja. Altså, kan du svare på? Det har faktisk gått, når man ser tilbake på det, så har det gått veldig bra. Det har til tider vært veldig frustrerende, faktisk. Men det kjenner noe jeg, eller du også sikkert. Ja. Men nu tycker jeg liksom, nu har vi holdt på med det så lenge, så nu går det jättebra. Det gjør det. Så bra. Faktiskt, jag är förvånad själv. Det går så bra. Men jag har ju inte heller haft någonting annat. Jag har alltid bara liksom... Men jag tror det faktiskt är en nyckel här. För att i deras förhållande så är det Alexander som kan detta här. Det kan, eller kan eller kunde inte du. Och då är det mycket lättare. Då är det mycket lättare att vara lite mer sån undergiven i förhållande till att okej, nu måste jag höra på han, för det här kan faktiskt inte jag. Så jag tror nog det är en nyckel här, hvis man är 2 personer som
på en måte føler at man kan like mye begge to, og så skal man trene eller den ene skal coache den andre, da tror jeg det ligger an til litt sånn clinch. Men, så det jo sikkert en gullgreie for dere to da. Og det har jo funnet. Ja. Mm. Ja. Ja, og det veldig, jeg tror det veldig viktig å legge til også, at vi har det veldig tydelig oppdelt. Jeg som coach, og Remet som utøvere, jeg som pojkvän och Remet som flickvän. Mm. Vi har väldigt tydliga skillnader på de rollerna också. Att exempelvis om vi sitter ner och vi ska prata om träning, då säger jag ju till henne att okej, nu är det jag som coach som pratar, då är det hon som utövare som måste lyssna. Så vi är väldigt tydliga på den fördelningen så. Mm. Vilket gör att när vi har det så konkret så underlättar det väldigt mycket. Mm. Men sen så har jag aldrig varit själv också. I det att jag har alltid haft någon eller team med hela tiden. Så att vi har kunnat fått inspel utifrån, men så också för att Remet ska kunna ta det jag säger, har hon tagit till någon annan för att få det bekräftat. Speciellt det var, det var speciellt i starten, för det är en sån sak att det är väldigt svårt, även fast om jag sitter här och säger att jag kan det, så det är svårt kanske för henne som flickvän att släppa det helt och sen då lägga den professionella tilliten helt till mig. Mm. Så att i starten där så hade vi jag fram till att du vann och att jag fick bevisa vad jag faktiskt kunde lite grann som coach. Sen dess har hon varit väldigt, väldigt enkel att göra med, så där, på grund av att hon... Jag litar på dig. Ja, hon litar på mig där, på det professionella stadiet. Ja, ja. Så att det underlättar väldigt mycket. Men det är också väldigt skönt att man har team, så som teamet jag är med och Jesper som coach där. Mm. Att jag alltid kunnat snacka med han också. Ja. Så jag har en till jag kan bolla med, och du också. Ja, absolut. Det är väldigt, väldigt, väldigt mycket. Att inte bara vi två, utan att... Och det hjälper mig väldigt mycket, för att även om jag lägger upp träning och kost som jag tycker är den enkla biten, så är det helt underbart att ha Jesper som tar hand om det jobbiga med att stötta och motivera och vara den personen som får, som får samtalet mitt i natten om att någon är jätteorolig eller har ett litet psykbryt, då är det där det är han som tar. Så att jag slipper de svåra grejerna där. Och det är väldigt skönt. Ja, perfekt. Härligt. Ja, men det hörs ut som en bra match med Jespers team och hela. Ja, ja, men härligt. Ja. Exakt. Sån, i förhåll till din träning, Remet. Jag var ju med dig på träning en gång och gjorde en reportage. Och det som jag som vad ska jag säga imponerade mig då, det var sättet du tränar på. Det är liksom, det var som man sa i stad, det är inget fjas. Nej, det var liksom inte någon fjasträning, utan det var tung knäböj, det var liksom ordentliga basövelser. Det var inte de här fjasövelser som jag kallar det då, där du står och drar i en strick omtrent. Men har du alltid tränat sån? Och ja. Okej. Okay. Mm. Ja, kanske du kan fortell. Ja, och jag tränar bara det som är nödvändigt att träna. Det är det som är normalt liksom. Men du, och man är stark så ja. Och i vart fall som jag, som när jag började träna, så var jag vägde ju typ 40 kilo. Jag var en liten skit. Så vi behövde ju bygga fysik, och då behöver du bli stark, du behöver träna tungt. Och så har vi ju fortsatt hela vägen. Så det är jag vill skjuta in att det är som vi har snackat om och nämnt tidigare, så är det väldigt, vi syns ju det är väldigt okej att höra då, att alltså det är seriösa bikiniatleter som ger allt, tränar tungt, kör på och är ordentligt seriösa, för att det är inte så mycket det längre nu, men det har varit en period som det var liksom, hej, jag har ridit häst de sista 2 åren liksom, och så har jag gått på diet i 14 dagar och så här står jag. Liksom det för oss som är lite sån hardcore intresserade i detta, faktiskt glad i detta, så blev det sån där
Men ikke sant? Det er liksom så herlig å få med seg alle de som faktisk er gode og står på også i bikini. Og kan, ja, det er absolutt genetisk, og det er absolutt et underlag som ligger der fra moder jord, holdt jeg på å si. Som, men det er jo også noe som, det er faktisk en sport for litt genetisk anlagte mennesker å rule i, liksom. Og sånn er det, og sånn skal det være på en måte. Det er ikke noe å komme unna det. Men det at du trener hardt, kjører baseøvelser, står på, det er så herlig å høre. Jeg liker det virkelig godt. Og du ser jo også resultatene som du får av det, ikke sant? Jeg kan gjøre det. Jeg bare en ledning. Ja, det er dette ledningen ute. Men da når du begynte å sette opp trening til remmet, Alexander, du visste direkt hva slags øvelser, og du visste at det var tung trening som skulle til, eller den typen med basøvelser? Og ja, absolut. Det som jag sa från starten, så hade hon ju den, tänkte jag, hon hade den lyxen från starten att hon kunde bygga allting. Hon hade ingenting hon behövde, så att säga, hålla tillbaka, utan hon kunde ju bygga allting. Hon hade inte en, så här, när hon vägde 40 kilo så hade hon inte en risk för att vara för stor någonstans. Så att det var ju väldigt, tänkte jag, tacksamt i starten att hon kunde göra allting, hon kunde göra det tungt. Och det är lite grann när det kommer till att hennes träning, som säger, kanske skiljer sig lite grann från en vanlig bikinitjej, om vi säger så. Men anledningen till det tror jag faktiskt, lite som du säger, att det skiljer sig inte så mycket om du tittar på de som faktiskt gör det bra. Tittar vi på de bikinitjejerna som faktiskt placerar sig i topp 3, så tränar de, så att säga, de tränar tungt och de tränar ordentligt allihopa. Mm. De som inte tränar tungt och inte tränar ordentligt, det är de som aldrig kommer upp på en topp 3. Mm. Och det är då kanske då majoriteten av utövarna som tävlar totalt sett. Mm. Så att det är då att anledningen till, ja, precis, hon tränar kanske inte som en vanlig bikinitjej. Därför att en vanlig bikinitjej placeras inte i topp 3. En vanlig bikinitjej vinner inte. Men ikke sant, selv om jeg fleiper og kødder litt med akkurat det der, så er det jo liksom, ja, det er jo plass til jenter som har lyst til å forsøke og lyst til å prøve, og nødvendigvis ikke må leve 100% og gå all in. Det er ikke det jeg mener, men jeg synes det er veldig ålreit å se at for faktisk å være topp 3 eller topp 6, så må du også i den type klasse virkelig stå på og gi alt, ikke sant? Det er det poenget jeg prøver å få frem her. Ja, vi har plass til de som har lyst til å prøve seg, lyst til å ha på bucketlist at jeg har faktisk stått i bikini på en scene og stilt i bikini, og det er greit det. Men for å rule, vinne topp 6, topp 3, nummer 1, så må du faktisk fucking stå på og leve livet også i den klassen. Og det er poenget jeg ønsker å få fram. Og det er det jeg tror, for det som har vært med min trening hele tiden, det er så ingenting er jo, jeg gjør ingenting på måfå, allting er jo en tanke bak hele tiden. Så jeg har alltid trenet målrettet. Sånn. Men sånn sett må jo det ha vært den perfekta, vad ska jag säga, klienten för dig, Alexander, då Remmet, hade aldrig tränat tidigare, hade bra genetiska förutsättningar, och du kan liksom bara göra det du vill om trend. Clean canvas. Det måste build the perfect machine liksom. Absolut. Det är så var det definitivt, för det var inga fördomar från henne från starten som man var tvungen att vända på, och det var ingenting, tänk så här, det var inget fel man var tvungen att rätta till. Utan det var ju bara så att det var en blank canvas. Så det var sätta igång, och det är ju så att det är inte ofta man har den möjligheten. Nej. Det är faktiskt, det var ju ganska behagligt. Och till och med flytter samman alltså. Ja. Det måste vara bra. Alltså kunna lära sig riktig teknik från begynnelsen på alla övelser, och det kan ju inte bli bättre. Nej, precis. Men det är väl också det har gått, så det har gått relativt fort för mig. Därför att jag har gjort det ordentligt från starten. Från dag ett. Ja. Ja, men det är ju då precis sen, hur många år är vi tillbaka? 4 år i alla fall. Sen de senaste 4 åren så har ju inte, Remmet har ju inte genomfört ett enda träningspass, ett enda set, ett enda reps som inte har varit kartlagt och bestämt från starten. Damn, det är strikt oss.
Ja, absolut. Men det gör ju också då att man får, jag tänkte säga, man kan få väldigt mycket resultat på en mycket kortare tid för att man tar bort allt. Vi tar bort all lull, vi tar bort allt skit och så gör vi det liksom 100% av allting som görs är 100%. Så då får man. Men hvordan, vet du, nå skal jeg bare ta en sånn kamera-reset her, så skal jeg fortsette spørsmålet mitt, for det noe sånn, ja. Så. Du hadde et spørsmål, Jon. Ja, det jeg på en måte ville fram til ja, dere lever, eller du lever, ikke sant, den der konkurranse-stage-greia, men jeg har også lyst til å få fram litt av den greia, liksom at du heller ikke rippet på hele året. Du går heller ikke rundt med sixpack og null valker på rumpa liksom hele året. Jeg har ikke sett noen på noen bilder hun legger ut. Jeg heller, men litt av greia mi at jeg ønsker å få fram til alle de som hører på og ser på at det er faktisk, selv om du, ja, du har genetikk og du ser bra ut hele året, så er det liksom ikke, det er liksom ikke, du må, jeg vil ha fram det at det, ja, bilder, Insta, konkurranse, der ser det bare spot on ut alt som er, men det er også et liv bak der. Ikke sant? Fortell litt grann om den biten, begge to. Ja, jeg hadde aldri klart å ha vært i scenen for meg, tror jeg. Altså, det er litt det med også hvordan jeg trener og etter, og alt sånt, det er for å kunne prestere bra, for å nå et mål, for å, jeg har jo alltid en ny målsetning, efter varje konkurrens och jag vet att kroppen inte mår bra av att ha så låg 5%. Jag har ingen energi. Det är liksom för min del så strävar jag inte efter att ha den formen långt trots alls. Det är liksom konkurrensformen. Så jag äter för att prestera. Så jag ser alltid till att liksom få i mig det jag tränger året runt, om det är för att gå ner i vikt inför konkurrens eller om det är för att gå upp i vikt för att ja, bygga mer eller bara för att prestera på träning för att må bra, för att kroppen ska må bra, för att jag ska klara av att tävla igen och inte bryta ner. Det är jätteviktigt. Men samtidigt så är det så att du kan ta dig en chokladplate, du kan spisa glass, du kan, ikke sant, ta dig glas vin. Ja, för det som är grejen är att jag alltid ser till att få ge mig det min kropp behöver och vad som blir utöver det. Ja. Jo, men det er viktig å få fram det også, at altså, bikiniutøver og atleter, de lever et normalt liv, de, og det er bare at man har liksom, ja, man passer på å få i seg de tingene som kroppen trenger, og så koser man seg med et glass vin og en fest og en burger og en sjokoladeplate og ikke sant. Det er en normal greie, men det er viktig å få fram liksom. Ja, just det, å ha et avslappet forhold til det, at når det er konkurranse, da er det konkurranse, og då kör du stenhårt fram till den konkurrensen, ikke sant? För då är det det som är målsättningen. Men sån utenom det så ja, man har målsättning om att man kanske vill, man vill förbättra fysiken och detta, men samtidigt så kan man ha ett lite avslappat förhåll till det på något sätt. Det måste jag säga, det har definitivt. Det är ingen idé för mig att vara strikt året runt. Det är absolut inte. Det är väldigt viktigt för mig själv också, för huvudet och allting sånt, att kunna få slappna av och få leva lite och sånt också, så så det, jag borde egentligen visa mer av det, för jag tror att för att det har du sagt också. För att det är liksom långt ifrån strikt i ett år, tror jag. Ja, och det jag syns det är, jag önskar att poängtera det för alla atleter liksom som har den position som dere har då. Alltså mat ut lite bilder på Insta och Face och där det är liksom när dere gör ting som är helt utanför diet, helt utanför allt, bara sånt. Jag är på party, jag koser mig och liksom, liksom se hallo, jag har en liten valk här jag nå. Jag är ett människa. Ja, jag är ett människa. Det är liksom uppfordrar dere till att pusha lite mer på det liksom, för det, ja, dere ser fucking perfect ut på allt som är liksom, och det, och det vet vi liksom. Men ta den andra sidan också. Så är det verkligen. Och det är som att även om hon går som, alltså hon klassas som en elitidrottare, men hennes säsong är ju bara kanske då 3 månader, kanske 4 månader. Det är fortfarande då 8-9 månader per år som måste tänka på att hon så här, eller som utövare, man vill inte göra någonting som förstör för den säsongen som kommer.
Det vil säga exempelvis då ligger ett kaloriunderskott eller något liknande under den säsongen. Där man då precis off-season och on-season om vi kallar det så. Så att det viktiga, alltså för din del och för många andra utövare som vi har, så är det ju att säkerställa att man får i sig nock av allting. Vilket inte brukar vara ett problem. Men säkerställa att man får i sig nock av allting, och sen utöver det så är det bara tänkte säga, ha väldigt mycket frihet till det. Och det har ju du verkligen. Och det har verkligen en avslappnad relation till kosten. Men sen är det fortsatt så också att träningen är ju, du kör ju stenhårt på träningen. Och vilket innebär också att när hon kör stenhårt på träningen så behöver hon ju fortsatt ha en, vad ska jag säga, en liten struktur med kosten runt omkring träning och så. Så att det som blir lite grejen att när folk hör ordet diet eller så, och man säger att yes, remet diet är året runt, men en diet för henne just nu till exempel, det är det att säkerställa att hon får i sig nog protein över en dag och tillräckligt med carbs runt träningen. Sen så är ju hennes diet att hon också äter choklad och finns det hamburgare som vi åt igår eller sådär. Ja, men ikke sant? Ja, dette er en livsstil, og det kan man bare liksom legge i bånd uansett. Hvis du ønsker å få fremgang, om det er om du vil gå ned i vekt, gå opp i vekt, få blodåre på biceps eller whatever, da er det en livsstilsendring for veldig mange som må til. Og det ligger liksom sånn at du har den basegreia. Ja, vi spiser havregrøt med frukt og skit til frokost, vi spiser noe proteinrikt, ikke sant, og carbs rundt trening, men det er basicen, og som jeg alltid har liksom sagt, for jeg får jo også de samme spørsmålene, liksom, hvordan klarer du å holde deg såpass ok hele året liksom, nei men jeg har en basic, ren riktig diet, ja, og så er det pizza, hamburgere og whatever når jeg også har lyst på det, fordi at det kan jeg når basicen er riktig. Og det er det handler om, ikke sant? Men, og det må fram, men så er det som sånn, den greia med at, ja, vis litt av det andre, og da, vis når dere går på en fest, eller et selskap, eller middagsselskap, eller hvor dere går ut på byen, og tar en drink, og spiser en burger, ikke sant? Vis det fram til, for du er et forbilde. Remet er et forbilde for veldig, veldig mange jenter, ikke sant? Og du setter på en måte standarden for veldig mange som kanskje ikke finner den da, fordi de tror at, nei, men Remet, hun ser alltid perfekt ut, hun spiser bare sånn, hun. Fordi at det er det som syns på sosiale medier. Jeg kritiserer ikke deg, altså, jeg har ikke gått inn på din profil og liksom sett, nå snakker jeg generelt, men i og med at du er et forbilde, så nevner jeg deg som en sånn greie, for det kan fort bli sånn da. Så, Men det tror jeg det forstår dere litt. Nå blir det bare selfies fra McDonald's fremover da. Oh ja. Herlig. Nej, men det ligger jättemycket i det du säger. Alltså jättemycket. Och det tror jag är en sån sak som också är som är genomgående lite grann tyvärr också i fitnessen också. Att det är många tjejer som har en tendens till att precis, ta sig i form till konkurrensen. Och sen så vill de på något sätt ligga kvar i den formen så länge som möjligt. Vilket gör att man skjuter sig själv lite grann i foten också. För att om vi tänker bort det psykologiska, alltså om vi tänker bort det mentala, och så tänker vi bara på kroppen också. Det tar för dig nu sen, det tar nästan 3 månader i alla fall, att, alltså 3 månader i att öka kalorier, för att komma tillbaka till baseline när det kommer till hormonnivåer och vitaminer och sånt i kroppen. För att en konkurrensdiet, alltså en tävling, är ju att du bryter ner kroppen så mycket att du är på brink till döden. Och sen ska du upp på scenen, och sen då så måste du ju faktiskt låta kroppen återhämta sig. För att om jag säger att hon är på säsong i 3 månader, det är ju 3 månader där vi tänkte ta bort allting som är hälsosamt för kroppen. Ja. Och vi bara liksom bryter ner kroppen, så att därför behöver vi de 3 månaderna efteråt att bygga upp kroppen. Och det är väldigt så här, tyvärr så är det väldigt många då som inte tar sig, inte tar sig så seriöst att de faktiskt lägger på sig vikt och går upp i kalorier, att man blir lite rädd för det.
och sen skjuter man sig själv i foten, för att då ska man börja på en så här, då kommer man upp, kanske tar ett halvår istället för 3 månader, komma tillbaka på normala nivåer. Och då kanske man ska sätta igång på nästa konkurrenssäsong. Och så ska man starta 3 månaders uppkörning med en hormonprofil eller en kropp då som faktiskt inte är, så här, har återhämtat sig. Mm. Så jag tror att det är också en sån sak som vi ser, som jag ser mycket med mina utövare. Att folk kommer ofta från en bakgrund att man försökt lägga säsong, så här, året runt, och så har det bara, så här, det har bara blivit sämre och sämre. Mm. Och sen just det psykiska också, det är bara att faktiskt få slappa av huvudet lite och inte gå i det här konkurrensdietmodusen hela tiden där man är matfokuserad och allt drejer sig kring det liksom, utan bara få det lite på avstånd. Ja, det är det som har funkat för mig, bara slappna av och äta vad jag vill, göra vad jag vill när jag inte är säsong, för att inte gå på en smäll, utan man tar det gradvis, man. Det är mer, det är liksom normalt hela vägen. Det är väldigt viktigt. Du ska säga att det skapar, alltså en tävlingssäsong är ju helt, så att säga, brutalt påfrestande rent psykiskt. Det är jättepåfrestande rent mentalt. Så man måste också då kunna, så att säga, man måste kunna slappna av. Så man måste kunna, så att säga, återhämta hjärnan också, återhämta det mentala. För att sen man ska klara av att gå på en sån, tänkte jag, en sån resa igen. Yes. Jo, men det är fortsatt också lika mentalt påfrestande den efter konkurrensen, alltså när du är färdig med konkurrensen och kroppen din, ikke sant? Det är väldigt många känner är att nu har jag gått i 3, 4, 5, 6 månader på striktighet och jag har fått jobba liksom bort allt fett. Jag har abs, jag har striper av blodårer, ikke sant? Och så är det egentligen bara ett knips med en finger och så är det borta. Om man ska liksom sätta ett bilde på det, för det går så jävligt mycket fortare upp. Alltså du fyller upp kroppen med vatten och lite extra fett och allt är, all dessa definitioner är liksom borta. Och det är ju den största psykiska påkänningen egentligen, den lilla perioden efter. Och den är tuff och den är hard. Ikke sant? Men där tycker jag, det som man säger, att det tar typ 3 månader innan hormoner och sånt är på balans igen. Och det kan jag känna att första 3 månaderna så känns kroppen vannet och rar och det känns inget bra. Och sen när det börjar bli stabilt och normalt kroppen, då känner jag mig som jag själv igen. Även om jag väger några kilo mer, men jag känner på kroppen att den mår bra. Och då följer jag mig bra. Så det är, och inte få panik liksom när kroppen börjar jobba sig tillbaka. Det tar ett tag efter att ha legat så länge i underskott och få balans igen. Så, ja, det gör det. Ja, och det har ju, inte minst denna säsongen, så har ju alla de som nu skulle stille nu, har ju fått sig en sån spark mitt i allt som är, för att du har hållit på i månadsvis och så är det 3 veckor igen du ska stå på scenen och så är det bara nej, det ska du inte. Så nu tror jag nog det är, även om jag tror det är många som har slitit mer med den, även om man har varit många om det, så man har accepterat att okej, nu har vi kommit till en situation som vi har blivit tvungna till det, och det gäller många, det är inte bara mig, men allikevel så tror jag det är många som liksom får den där fy fan, det där var tufft alltså. Jag har inte fått ut den grejen, och så är det nog säkert många som tänker att nej, men nu blir det NM i det, november. Da kör vi på dit, och det tror nog många kommer att göra det, men jag tror det också är lika många som tänker att jag vet vad, jag tar våren för att så jag vet inte vad deras tankar om det är liksom. Ja, det här året, och då framförallt då, om vi ska säga att det här året har varit en säsong in mot november, så är det här nog den absolut tuffaste säsongen en utövare någonsin skulle kunna ha. Eftersom att det är så många som förbereder sig för att få en vårsäsong och sen tänkte jag få fritt. Och vi jobbar ju jättemycket med utövarna att få in dem i rutiner och få allting till att fungera, så att man kommer in i den här boxen som faktiskt krävs när man är på säsong. Och sen då precis med 3 veckors varsel i princip få avlyst själva målet med det hela. Och då försöka snurra om allting och sen för det första resetta huvudet lite grann till att det vi pratar om nu, att släppa det här strikta och få lite mer frihet.
Men också då att man ska resetta om att satsa på november nu helt plötsligt. Fast att man egentligen har kanske sett framför sig en säsong under våren, ledigt över sommaren och sen kanske också till och med ta det lugnt hösten. Mm. Så allting blir hoppat. Och det är många som har, det är många som har fallit av på den på grund av det som har hänt. Men det är också många som har, det är många som också ser det som en möjlighet också. Mm. Att de då har fått testat på dieten lite grann, speciellt folk som ska tävla för första gången. De har fått testat på hur det känns att liksom ligga på en riktig konkurrensdiet. De har fått gått av den utan att vara helt utmaxade. Då bara fortsätt där du var, Alexander. Yes. Det kan också vara någonting, hela den här säsongen kan också vara väldigt positiv. När det kommer till de som tävlar för första gången, att de nu har fått en inkörning på en konkurrensdiet. För det är många som inte har varit på en hårddiet. Det är många som inte har varit på sådana saker som att gå på teamsamlingar och posering och hela den grejen. Så det är väldigt, väldigt mycket nytt. Så att då har de liksom fått, de har fått känna på det. Och sen nu fått en paus från allting. Och sen nu under sommaren så kan de köra på igen. Och det som händer då, det positiva i det är att ingenting, förutom själva tävlingen, är nytt. Utan de känner till alla, de känner till alla coacher, de känner till lokalen där vi poserar. De känner till folket runt omkring. De vet också hur det känns att vara på en diet. Så att det är många som får en positiv outcome från det också. I det att de, speciellt de nya, eftersom att de har fått testa på det lite grann tidigare. Så att det är inte så mycket då som kommer som en stor chock. Man hinner bli mer erfaren. Ja, precis. Ja, exakt. Det finns erfarenhet i det. Men som sagt, sen är det nog jättetufft för väldigt många att de har en målsättning. De har ett datum, de ska stå på scen och sen så försvinner. Ja, men jag syns det är väldigt sunt att tänka på den positiva biten då, i alla fall. För det må man ju tänka på att ja, nu har jag fått lite extra erfaring som jag inte har haft för. Och så har vi en bättre chans till att genomföra nästa runde. Ja, precis. Det är som att man måste kunna spinna det till någonting positivt för att man faktiskt ska orka för att man ska orka igenom det här året. Men coachar du många? Ja, det är. Jag är med som coach i Team Fit Together. Ja. Bästa teamet. Ja. Sen är där som coach. Sen så har jag hand om också det svenska Fit Together. Som inte är helt officiellt än. För att vi skulle starta nu. Tänkte köra igång eller utöver under hösten. Men det är lite samma situation i Sverige som det är här nu. Så det är flyttat också till november, december där. Sen så har jag också utövare som jag coachar som tillhör andra team. Så jag har några som kommer till mig för uppföljning runt omkring så att säga. För att sen tävla för ett annat team. Men du driver med andra ting också. Andreas viska i örat att var något MMA grejer. Yes. Ja, ja, du liker att slå folk på käften. Ja, det liker. jag tränar ju och tävlar också och konkurrerar inom MMA då, personligen. Är du amatör eller är du proff? Amatör. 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 Så skillnaden då på amatör och proff, det är att du får inte få betalt för kamperna. Men sen det är lite annorledes här i Skandinavien. För jag har ju gått, de flesta kamperna har gått i England. Och där hade du någonting förut som heter semiproff, det jag går. Vilket innebär att det är samma regler som för proff i princip. Men du får inte betalt för kampen. Så att du kan fortsatt få, tänkte jag, de löser det för du får betalt för det logistiska runt omkring. Men officiellt så får du inte betalt för campen också. Okay. Så det går ju. Ja. Hur länge har du hållit på med det, MMA? På den nivån jag är nu så är det väl uppe på mot 4 år nu. Men jag har hållit på med det som en så att säga sidhobby. I alla fall de senaste 10 åren. Okej. Okay.
Men började du träna MMA eller liksom de både med bryting, jiu-jitsu och kickboxing, eller har du bakgrund från någon enkel kampsport liksom, bara bryting eller något sånt? Mm. Nej, jag kom egentligen in på allting samtidigt. Okej. Okay. Så att det är väl precis 10 år sedan nu, kanske lite mer än 10 år sedan, som jag kom in på att testa allting, och då hade jag så att då studerade jag samtidigt. Så jag tränade väldigt mycket. Och då också samma period, jag gjorde väldigt mycket, så jag konkurrerade också styrkelyft. Så liksom väldigt mycket sånt, och så hade jag mycket vänner som drev med kampsport, och så gav jag mig in där, och egentligen så testade jag på allting först. Och jag kan väl säga då att på den tiden så gjorde jag allting, så jag höll på med bryting, jiu-jitsu, boxning och thai-boxning. Och sen så är det egentligen nu, det är de senaste 4 åren då, senaste 3 åren, som jag har gått in då och satt ihop allting till att vara MMA då. Sånn trenings-ADHD plus. Ja, så er det. Herlig. Men har du noen ambisjoner om å bli proff, eller? Jeg vet ikke helt det. Altså, det som er viktig er at min sport, altså MMA for meg, det gjør jeg på hobbynivå, på det sättet at jeg har min karriere som trenere. Och det, jag har så att säga, jag har mina utövare och jag har deras prestation i fokus. Sen så tränar jag MMA så att säga, vid sidan av. Och det som jag tänkte säga, men som så tränar ju med, jag tränar ju på Frontline Proffparti här i Oslo. Och vi är ett av absolut Europas så att säga, toppteam. Och jag är väl en av de enda i teamet som inte är proff. Så att jag kanske går över och går proff, det ska jag inte förbise. Men jag kommer inte, så att säga, det är skillnad på att konkurrera i proff och att vara ett proffs. Så att säga. Mm. Att jag kommer aldrig satsa på att ha en professionell karriär. Jag har inte tid. Nej, det har inte tid. Du har inga drömmar om att komma till UFC och sådana saker? Nej. Absolut inte. Nej. Jag har drömmar om att hålla på med det så länge jag får möjligheten till att göra det. För min egen skull så. Mm. Då måste jag fråga dig, Remet, vad då när Alexander ska gå en kamp? Ja. vad tycker du om det när du ser han är i... Det är ju ja, men tänk på att sitta och se, för jag har ju suttit hemma och sett på det. Och jag vet ju inte om han kommer råka illa. Jag sitter ju som på nålar, det är helt fruktansvärt. Men det har ju gått bra varje gång. Så, så du följer inte med och ser kamperna live liksom? Nej, jag har sett dem hemifrån. Så det är... Nej, det är ingen kul alls. Jag förstår inte hela den där grejen. Absolut inte. Ja. Varför vill du ha juling? Ja, varför vill man det? Nej, jag vet inte. Det är så enkelt att jag får ju inte juling. Jag ger juling. Inte sant? Ja, så är det. Så är det. Så, ja. Så det. Ja, vad har du för record, som man säger, i kamper? 4-1. 4-1, ja. Så 4 vinster och så en förlust. Mm. Han blev faktiskt Norges mästare han också. Ja, det blev han. Härligt. Så det blev... Norges mästare förra året. Ja. Vad är din starka, eller vad är du bäst i? Grappling eller boxing? Eller? Ja, det är svårt att svara på. Jag gillar att boxa, jag gillar att bryta. Är du bra på backen? Jag är bra på backen, men jag gillar att boxa, jag gillar att bryta. Det är så här. Jag har mina starka sidor, men det är inte alltid det som jag villar. Som jag är bäst på att vara på backen, så att säga. Jag är bäst i grapplingen i jitsen där. Mm. Men jag tycker det absolut roligast att strika. mina senaste kamper, i alla fall de senaste 2 kamperna, så blev det väl egentligen ingen brytning alls, utan då var det bara striking. Så. Mm. Men det kommer väl lite an på motståndaren också, vem du möter, vad du kör för gameplan liksom? Absolut, herregud, det är det. Mm. Det är det. Och sen så går det lite på, alltså det, en av mina styrkor är ju konditionen och
så att säga det fysiska är en väldigt stor styrka för min del. Vilket innebär att jag har jag har en stil eller jag har en förmåga att kunna pressa motståndaren så pass mycket att, att jag kan styra kampen lite grann så som jag vill. Mm. Så har det varit hittills. Men hvordan, altså i MMA er jo selvfølgelig, som du sier, den fysiske og den kondisjonsutholdenhetsgreia jævlig viktig. Men yes. Det er jo noe fitnessgjengen ikke alltid har. Det å ha kondisjon, utholdenhet, løping og sånne ting, den ligger jo veldig langt nede i fitnessverden. Hvordan, prøver du å liksom stikke den også litt inn i de du coacher liksom? Inte så mycket in i fitnessen. Alltså för det som är väldigt tydligt för mig är att jag har ju i stort sett alla mina utövare är ju elitidrottare inom olika sporter. Varav jag har en stor del fitnessutövare, men det är inte bara fitnessutövare utan det är mycket annat, det är kampsport, det är ishockey, det är alpint. Mm. Det är allt möjligt så. Mm. Så att jag tar bort mina egna träningsintressen. Mm. De går väldigt bort när jag coachar andra. Mm. Så att just den kardiobiten eller konditionsbiten kommer väl inte in så mycket in i fitnessutövarna. Även fast såhär, jag hade sett mycket positivt med att de ska få lite bättre kondition och lite sådär, när det kommer till allmän hälsa och så, absolut. Mm. Mm. Men det finns andra saker att prioritera för dem oftast. Ja. Mm. Ja, det är ju det lite därför man inte då har så mycket av den här konditionsgrejen. Ja, alltså det är ju faktiskt sånt att alltså kroppen är ju förhållandevis smart sån då. Alltså hvis du ska ha en hög muskelmasse och se stor och bra ut liksom och du börjar att löpa maraton så tänker ju bara kroppen att här jag trenger inte disse stora musklerna. Disse bränner vi bort för att nu driver han jöken här och löper i flera timmar liksom. Det är ju faktiskt sån basic är väldigt enkelt sagt då. Så är det ju sån. Ja, definitivt. Mm. Och så är det så att det är ju en det som säger så konditionen, om vi kallar det, om vi sammanfattar det väldigt så stort, så är cardio eller kardioförmåga där. Mm. Desto bättre du blir, desto mer måste du träna det. Mm. Mm. Samma sak med styrketräning, desto mer muskler du får, desto mer måste du träna. Mm. Desto mer volym behöver du ha. Mm. Och det blir ju en sån punkt också där du har bara ett visst antal timmar i dygnet. Ja. Så även om det tar ut varandra lite grann, men att du teoretiskt skulle kunna göra både och. Mm. Så rent praktiskt så ser vi att det går ju inte att genomföra. Nej, alltså normala människor må ju gärna jobba och ha pengar på bordet också liksom, så vi kan inte stå upp på morgonen klockan 6 och träna helt till klockan 6 på kvällen och gå och lägga oss liksom. Nej, precis. Sån är det bara. men hur stor träningsmängd har du då om du, för jag vet ju hur mycket professionella MMA-fighter tränar. Ja. Men om du då sammanlignar, hur många timmar i veckan tränar du då? Styrketräning, fighting, cardio, inför en kamp för exempel då? Ja, alltså... Och Remet sitter bara och smiler och rister på huvudet. Det är lite grann i perioder. Att vissa träningsperioder kräver mindre volym, mindre tid. Men det är väl i alla fall 20 timmar i veckan som man lägger. Mm. Det är inte bara träning också, det är ju att bli mjuk och allt som det är så mycket som ska underhållas. Mm. Ja, det är väldigt mycket som spelar in. Mm. Runt 20 timmar i veckan. Ge och ta beroende på period. Men som du sa i stad, det med att ha bra kondition då kan du styra var kampen eller hur kampen går liksom. Precis. Vill du säga att det är den viktigaste komponenten att ha bra kondis? Och det ser man ju också de bästa UFC-fighterna. Som Kamaru Usman för exempel. Som kan ha ett helt sinnsykt tempo. Han ödelägger ju de här motståndarna, inte sant? Bara med det. Precis. Ja, det tror jag att man kommer extremt långt på bara det. Mm. Jag skulle vilja påstå att det är väl i grund och botten så är det väl någonting som är bland det viktigaste.
Men sen så finns det ju folk som tar sig långt trots det, beroende på att man kanske har andra saker. Exempelvis så blev det för mig, inte nu sist, men kampen innan det, så tog ju hela kampen slut på 3 minuter. Vilket innebär att min cardio där var ju helt, ja. Den spelar ju egentligen ingen roll. Mm. Så att så länge man håller sig till det, då går det att komma dit, men så här, det kommer ju slå bak ut någon gång. Så att man behöver ha det. Jag tror att det är det mest grundläggande. Ja. En konditionsidrott, så att säga, först och främst. Mm. Ja, spännande. Har du några fler sådana spörsmål på listan, Andreas? Så jag vet att tiden vår börjar att renna ut, ja, i sanden här. En ting jag är lite intresserad i, det är jobben din, Alexander, som coach då när du sätter upp då styrketräningsprogram eller du ska coacha en atlet, och vad tar du utgångspunkt i och hvordan liker du att sätta upp styrketräningen? Sån, jag tänker, är du en som förespråkar mycket volym, hög frekvens, etc.? Alltså, jag försöker ju först och främst ta utgångspunkt i så mycket som möjligt när det kommer till individen. Allt ifrån vilken nivå personen ligger på, hur den har tränat förut, hur de vanliga dagarna ser ut och allting så. Sen så handlar det väldigt mycket om för mig att en träningsperiod, tycker jag, alltså när jag ser en träningsperiod så är det 3 månader. Vilket innebär att det är 12 veckor vi har på oss att nå en tränings, för att nå då, så att säga, första delmålet. Och hur, när det kommer till frekvens och volym och så, då handlar det mycket om att vi behöver ha en viss mängd under de 3 månaderna. Som då gradvis ska öka lite grann. Och där kommer ju, där tillsammans med hur individen har det i livet, kommer ju påverka hur ofta den tränar, hur långa träningspass och också mängden. Men det är som sagt, människor responderar olika på olika volymer, olika belastningar och sådana saker. Det är så många faktorer att ta med att det går inte att sätta ett perfekt program från starten. Nej. Det är helt omöjligt. Det är därför man får starta med ett, man får starta med en första fas. Jag har alltid en första fas där vi har ganska låg volym. Men samtidigt ganska hög belastning. Och sen så under i alla fall de 6 första veckorna så ökar vi volymen väldigt mycket. Mm. Så gradvis ökning på volymen egentligen från vecka till vecka. Och sen så kommer man då till slut hitta man kommer hitta vart piken på kurvan är. Vart, så att säga, vart vi har gått över och vart vi då kanske måste gå tillbaka och sänka volymen eller liknande. Maximum recoverable volume, MRV. Exakt. Ja, men precis. Det är liksom det. För den kan vi, så här, vi har siffror på att kunna räkna ut den och vi kan få ett okej ungefär. Men du kan aldrig få det helt precis. Vilket innebär att de första månaderna är extremt viktiga att kartlägga hur personer responderar så på träningen. Mm. För att man sen ska kunna lägga upp resten av året. Mm. Mm. Så att jag brukar alltid säga att första perioden är mer en testperiod för att se hur man responderar på träningen. Så att vi sen kan tänka ut större perspektiv. Då kan vi tänka resten av året för att se det. Mm. För att allting när det kommer till, alltså, frekvens, volym, precis, och intensitet och duration och allting som vi har i träningsprogram. Tittar vi i litteraturen så har vi har ganska konkreta siffror. Men det är fortsatt så att det är ju genomsnittsvärden. Mm. Och ingen av mina klienter har någonsin varit en genomsnittsperson. Nei, det er rett og slett bare sånn basic, 100% viktig å bli kjent, ja, med hver og en person man skal coache fram til nå, og finne ut hvilke. Hva man tåler, hva man ikke tåler, hva som funker, hva som ikke funker, og det tror jeg er ekstremt viktig. Ser du store forskjeller der på folk? Hvor mye treningsmengde en person klarer? Jättestor forskjell. Jeg har klienter som ligger under 10 set total volym på en vecka, på en och samma muskel. Och jag har personer som ligger upp mot 30.
Oh så det är alltså 300% ökning egentligen då. Så att det är extrema mängder när det kommer till bara så att säga. Han må bare snakke til bikkja. Med bikkja stikker også. Så att det finns väldiga, väldiga skillnader där. Så att det ser väldigt mycket. Men det också går in lite grann på, det är fler faktorer som spelar in, eller som så att säga, korrelerar med det, som ålder, tidigare träningserfarenhet. Och sen, när jag snackar om erfarenhet också på gymmet, eller så, då pratar vi om hur stark personen är och hur mycket muskelmassa vi har. Inte hur många år vi har varit inne på träningscentret. För det finns de som har fått mer erfarenhet på ett år än vad andra har fått på 10 år. Ja, exakt. När det kommer rent fysiologiskt. Så att när jag säger erfarenhet så menar jag alltid storlek på muskler eller styrka. Och det har mycket att säga också. Och så också sömn. Alltså allting som spelar in i ett liv, tänkte jag påverka. Ja, det är en helhet. Helheten täller hela vägen. Och sen vet du är väldigt Nej, det är en helhet här. Alltså helheten täller. Det är det där som egentligen. Och sen vet du är väldigt, eller jag har i alla fall fått intryck av att du är väldigt nöjd med teknik. Ja. Remet bara. Just det, att utföra korrekt teknik. Vad kommer det sig? Eller vad lägger du i det? Det jag lägger i det är att korrekt teknik är någonting det har diskuterats extremt mycket om, så här, i alla fall senaste år, det har alltid varit en diskussion om det, men i alla fall senaste åren så har det varit en sån jättestor grej. I alla fall upp hos oss tränare. Där vi har mycket diskussioner. Det jag lägger i begreppet det är att korrekt teknik är ju den tekniken där du får ut, kan säga, där du får ut så mycket som möjligt av den övelsen du gör gentemot den målsättningen du har. Vilket innebär att om vi tar en övning som knäböj eller ett marklyft till exempel, har jag en målsättning som kanske då strongman eller styrkelyftare att träna in en tävlingsteknik. Den målsättningen bara är att så mycket vikt som möjligt ska kunna ligga på stången och komma upp i luften och sen komma ner igen. Då kommer ju korrekt teknik vara någonting helt annat än om jag har en fitnessutövare där kilon på stången inte är viktigt överhuvudtaget, men belastning, alltså aktivering i de musklerna som är relevanta, helt märkligt då, vi säger då rumpan, om vi tar det primärt. Så det är att vi vill ha så mycket belastning och så stort rörelseomfång på rumpan som möjligt. Alltså på glutsmusklerna. Vilket innebär att korrekt teknik där kan vara något helt annat än för då styrkelyftaren. Och den diskussionen, så att säga, den diskussionen som finns idag, som jag tycker är väldigt, så att säga, den är väldigt felplacerad. Eller man har tagit utgångspunkt lite grann i fel saker när man diskuterar. För det som folk diskuterar mest av allt är skaderisk. Det är hur farligt det är att lyfta någonting på ett visst sätt. Och i mitt jobb så ska jag vara så nonchalant och säga att skaderisk är inte det jag bryr mig om. För att det finns en viss skaderisk i all träning. Sen när det kommer till styrketräning så är skaderisken helt extremt liten. Så är det i utgångspunkt. Men det är inte skaderisken jag fokuserar på. För mitt jobb är inte bara att hålla mina atleter skadefria. Utan det är att de ska få så mycket resultat som möjligt. Så att jag tycker att man hellre ska vända då frågan istället för att vara inne på vilken teknik där du ligger i mest risk som för skador. Till att en korrekt teknik är den tekniken där du får ut mest möjligt av muskeln som ska tränas. Så därför säger jag att jag är extremt noga på teknik, men det är också för att du ska få ut så mycket som möjligt av varje sekund som du spenderar på gymmet. Ja, det känns väldigt smart ut. Väldigt smart. Men som sagt, vi är bara tiden bara flyr. Nu har jag snart riset i kameran igen. Ja, jag såg på det. Så det vi har pratat länge. Ja. Och det är superintressant, men det är gränser på. Jag tror vi kan sitta i ett par timmar till. Gidder att sitta och, ikke sant? Men sån avslutningsvis, när ska Remet på scenen igen? Ja, och jo, det må jag också spørre Remet.
Du har ju liksom nå vunnit då overallen på NM 2 gånger. What's next? Alltså jag hade ju tänkt tävla våren som var, eller den på Oslo Grand Prix. Mm. Vart fan, och jag har kört en säsong nu i år. Är det proff som är målsättningen eller? Jag vet inte. Jag vill tävla mer internationellt, det vill jag. Och såklart, det hade inte... Det är klart jag vill vinna en provkard. Men så att jag tänker i vart fall till våren så blir det en lång säsong. Mm. Nästa år. Då gläder vi oss. Så det blir inte NM nå till hösten i vart fall? Nej. Jag är färdig med NM. Kanske NM i någonting annat. Ja, kanske. Styrkelyft? Kanske. Så här är det. Vi får se. Om jag gör det innan, om det blir av. Mm. Tufft. Men jag ska få på scenen igen, ska jag göra. Ja, det gläder vi oss. Vi gläder oss att se. Det blir det nya feta bilder och film för oss då. Nej, men då så är det något som, eller vi kan ju bara ta köpt, var kan folk som vill ha hjälp på dig, Alexander, var finner man dig? Mig finner man på antingen sociala medier på coach.hallafors eller på min hemsida coachhallafors.com. Mm. Det är där. Eller så finner du mig genom fittogether.no eller fittogether_no på Instagram. Mm. Eller också ja, via teamet Team Fittogether. Ja. Det är väl där i stort. Passa på att lägga ut dessa länkar. Vi lägger ut länkar och vi lägger ut link till din Instagram också, Remet. Ja. Ja. Så bra. Så nej, men då säger vi tusen tack för att ni blev med. Ja. Det var jättehyggligt och som sagt vi kunde sitta här och prata en timme till vi, så vi får köra en episode till fram igen. Ja, kanske det. Absolut. Härligt. Ha en härlig söndag. Ha en härlig söndag, så snackas vi. Detsamma. Ha det bra. Ha det. En kjapp avslutning der, så ja. I stedet for å sitte, vi har jo funnet ut at vi trenger ikke å sitte og oppsummere og prate i eninga etter intervjuet. Nei, vi trenger egentlig ikke det, for da er jo selve podden er jo egentlig ferdig. Den er jo det, så ja. Det er veldig interessant, synes jeg. Ja, det var litt av hvert, litt fighting og litt bikini fitness, en fin kombinasjon. Ja, det må jeg si. Det hyggelig, vakkert par. Absolutt. Ja. Det er svensker, vet du. Det er svensker, ikke sant? Da blir det bare sånn. Her får du liksom svenskekortet ditt virkelig kjørt ut i Norge, altså. Oh yes, oh yes. Nei, jeg må si, jeg glad i svensker selv, altså. Sånn er det bare. Ja. Til og med født i Göteborg, så da. Ja, du, ja, det stemmer, det er det faktisk. Ja, ja. Så det er litt grann svensk her også, selv om det er jo ikke svensk, da. På salgrenske, eller? Ja. Så der er jeg født. Jeg har en liten bit av Göteborg i meg. Har det. Ja. Ja, nei. Da er det vel bare å fortsette søndag. Og vi kan jo nevne nå til i neste episode, som er om, allerede om noen dager, så kommer Juma tilbake. Ja. Juma Iraki. Han har imponert med dyktigheten sin. Ja, og nå skal vi snakke, skal vi teste hans kunnskaper i ernæring, se om vi kan få noen gode tips der. Spennende. Da gleder vi oss til det. Det gjør vi. Så får vi gå ut i, faktisk i dag i regnet.